Om mjuk. Köttsöna. Inte för att jag gör det romantik. Köttsöna. Inte för att jag gör det romantik. Köttsöna. Inte för att jag gör det romantik. Nu du bara... Jag kan inte rösta honom romantik. Nu Benny. Det var vad kul. Jag ska faktiskt tygga på det. Jo Benny, hästen kommer. Varför filmar inte du när du sitter på hästen? Varför filmar själv när du sitter på hästen? Ja. Ja, du bara hålla i med ena handen. Jo. Kom igen nu jävliga. Erik har typ bara gjort fail-videos och sitter på skaket så ta någonting. Sofias bajsade. Åh, vi är äcklig. Sofias bajsade. Jo. Det där jultomten hoppar ner. Jag kan la en video med hon. Jag tror hon filmar bara på sin mobil, ja.